Ska du med? Ja. Är det in först? Väldigt väl bevarad hiss. Mm-hmm. Där var vägen 35 i Östermalm. En massa väl bevarade hissar. Let's go! Sebbe, bekymret med det här maskinrummet är ju att du måste gå igenom lägenhetsdörr för att komma åt det. Va? Ja, det här är lägenhetsdörr. Sånt är inte okej i dagens läge. Man måste ge en fri väg till diskmaskinrum. Jävla skön motor alltså. Vad högt. Jag tycker mot huvudet. Ja. Det är en klassisk Graham Rovers motor. Padda tror jag man kallar det för. Lite tid kanske, hur nog kan jag rätta till det? Fuck. Vänta, ska jag rätta till den alltid? Nej, jag vågar inte skicka ner den igen. Jag tror inte man kan bryta kretsen här. Test. Ja. Ja, panelen sitter inte så särskilt bra tycker jag. Mm. That's it.